God eftermiddag, kära vänner. Jonas Klevåg heter jag och det är dags att ta plats för nästa seminarium som heter Vårdens digitalisering, hinder och möjligheter. Så alla ni som är här för att lyssna på hur vården kan digitaliseras ännu mer och snabbare, sätt er ner och lyssna. För vi har en diger panel som ni ser här till vår hjälp, men först och främst har vi en gäst från England som ska berätta om hur man har gjort det och dela erfarenheter från det engelska sjukvårdssystemet. Först ska vi bara säga att för er som är lite bekymrade inom ramen av GDPR för att era upphovsrättsskyddade åsikter sprids, så vill vi rekommendera er att antingen skriva ner era frågor på, framför dem skriftligt eller tänka dem tyst i huvudet. För annars är de så att säga redan spridda automatiskt eftersom det här streamas här bak. Och välkomna alla ni som följer oss på webben också. Vi ska först få lyssna till en presentation från vår gäst från England. Vi ska därefter plocka upp en diger panel för att prata om vad Sverige kan lära sig från England och vad vi kan göra mer för att samverka mellan regioner. Det är ju trots allt så att våra... Actually, I switched to English here because we are conducting the first part in English. So as citizens and caretakers, we are expecting seamless solutions across the all caregivers and care units. But we're also seeing that autonomous regions in Sweden develop their own solution or digital platforms or have their own agenda. So how can the regional initiatives be coordinated in a much more efficient way, and how can that benefit the patient? We're here today to listen to the Deputy Chief Executive. And may we ask the people in the hallway to keep their voices down a bit so that we can carry on a decent conversation in here. Thank you very much. Deputy Chief Executive of the NHS and responsible for the digitalization within NHS in the last 3 to 4 or 5 years. Please give a warm hand to Mr. Matthew Swindells. I love it when the technology works. And as a former CIO for the NHS, it's sometimes a surprise. So what I'd like to do for you is share some of the NHS's experiences in the journey that we have been going on for digitization over the last several, probably more than 10 years. My responsibilities within the NHS as the Deputy Chief Executive is a combination, and it's the first time the NHS has done this at its most senior levels, is that I am the Chief Operating Officer for the NHS, so I am responsible for the £120 billion a year that we spend on healthcare, but I'm also responsible for our information and IT strategy, which has allowed us for the first time to bring together the thought process about what are we trying to do about health and care with the thought process about what are we trying to do with technology. Because we've been at this probably seriously since about 2002, when we launched the National IT, National Programme for IT. And that was a very centralised, very top-down, very instructive system whereby effectively, as a government, the NHS was instructed that there were four suppliers who were providing a choice of two systems, and depending on where your hospital was in the country, you would have a system allocated to you. So it was being driven like that. There are other parts of the programme, the implementation of our national infrastructure, what we call the spine with our national patient index and our registries on, which went rather well. We offered primary care GPs some choice, and that went rather well, but the hospitals rebelled against that. And it was less to do with the merits or dismerits of individual systems and an awful lot more to do with you just don't understand. And of course, part of the problem that you get there is a lack of ownership locally. So that program was shut down. And when we had a change of government in 2010, one of their commitments was to kill the national program for IT. And they did. One of the few commitments that you actually saw delivered. We then had a number of years where effectively the message was, you must all innovate locally, you are all brilliant,
go out and do things, and nothing happened. There was just complete stasis. Until coming into the last 3 or 4 years, we said, well, what can we learn from these two approaches at the opposite ends of it? And how do we create something which learns from the failures, takes on board what people are saying to us, and that ties us in? What are the messages? And we took away a number of messages just from that. The first one was that your IT strategy needs to align with your national healthcare strategy. If you treat IT just as a project, your best people aren't focused on it, because your best people are focused on the wider health strategy. So you need to tie those things together. You need to build a set of clinical engagement which is more than the usual suspects. In England, we had most hospitals had got a 60-something-year-old doctor who'd been trying to digitize their hospital almost since they were a trainee, and they were the ones who stepped forward as the voice of IT and say, no, that's not the voice of it. The voice of IT is the next generation of doctors and nurses and midwives and pharmacists, and how do we actually reach out to the people who are delivering care and build a real clinic engagement? How do we treat this not as though we were not the first people to discover computers? That there's a whole load of knowledge out there. How do we build on what works? How do we build a local ownership? Because what happened in the national program, because turning IT systems on in big hospitals is really hard, and it's always bumpy. And if what happens when it gets bumpy is the senior management say to the clinical community, look, I'm really sorry that this is so difficult and so painful for you, but the government made us do it, nobody rises to the challenge of making it happen. Whereas if the leadership says, we're doing this because it's part of our vision for our hospital, our population, our community, then you recognize that it is difficult. These things are hard. This is, putting an IT system into a hospital is transplant surgery. It's really difficult stuff. And you need to build that ownership locally, and you need to build it in a way that people have a passion to innovate using it. So we try to learn from that. We also ran into a moment over the last 3 or 4 years where it's dawned on the NHS that in England that the question has changed. If you go back 10 years, the big challenge for the NHS was waiting. It was access. It was how long to get in to see a doctor, how long to be admitted for surgery, how long to get your lab results back. And all of our incentives were lined around going faster. We take a step backwards and look at the population today, and this is true of pretty well every developed country in the world. That's not the challenge. The challenge is people with long-term conditions. It's the challenge of people living much longer. The first person to live to 150 has already been born somewhere in the world. The number of people over the age of 100 in England will multiply by 100 in the next 20 years. So we are shifting the demographic of what we're treating. We're also moving from a health system, not dissimilar to your own, which was built on the back of people spending 2/3 of their lives in work and paying taxes, and 1/3 of their life either at school or being old before they died, to a world where people spend longer at school, less time at work, and they live for much longer. So the balance is changing. So the nature of what we're dealing with and the compact between the public has changed. So we tried to build an IT strategy that reflected that. And it said, at the heart of that needs to be about empowering individuals and communities and families and giving them access to information and guidance that they need. And also try and reflect the fact that the generation today doesn't expect to stand in a queue to talk to an individual to get information they ought to be able to access online. So what does the, we call it empowering the person or empowering people through an app. Second challenge that we took on was to say, if you want to transform healthcare, you have to digitize the content. You have to get medical records into digital format, because everything else is a waste of time if you don't do that. I often use the example of the music industry. The fundamental transformation in the music industry, which led to the iPod, the iPhone, Spotify, and a complete blowing up of 200 years worth of copyright legislation and the way in economics flows around the music industry, was created by one act, which was the digitization of the content, the move from vinyl to CDs. This is our iPod moment. This is the moment when we move from analog paper
to digital, and at that point we can change almost everything, and it would be dumb for a government to think it was smart enough to tell you how that's going to change, because if government had been in charge of inventing the iPod, we'd need wheels to pull it around on. So we wanted to do that. And we wanted to say that healthcare is about individuals and not about institutions. So it is absolutely critical that the data you collect can be linked together to create something which doesn't say, this is the hospital's record for this patient and this is the primary care record for this patient, but this is the patient's record. And it doesn't matter whether it was a nurse in their home or a surgeon in an operating theatre that collected that information. This is the vision of me as a patient. And then you can design care around where the individual needs to be. And off the back of that, lots of interesting things can happen, like less bureaucracy, like better management information, like better planning, like personalized medicine and the linkage to genomics and all of those things. But if you don't digitize the content, if you don't build public trust and you don't link the data, none of the rest of it can happen. So that's the journey we've been going down. We've been doing the linkage through bringing together what we call a local health and care record, which is health collected data being linked, and a personal health record, which is the person's data that they gather centrally and can choose to share with their clinician or not. We've been doing it through a big focus on where should care be delivered. We reckon about a third of all hospital beds have got patients in them who ought to be being cared for at home. We know that about half the people who turn up to an emergency department could have been cared for somewhere else. We also know that about a third of the people who go and see primary care could have been seen just as well in a high street pharmacy. So how do you do that shift so that we use our expertise to treat the people that really need them, and that piece of demand shift? We've used it for improving planning, and we've used it in order to start to create, and there's a way to go on this, the flow between data we collect in care, the generation of the piece of knowledge, the creation of an algorithm, and pushing advice back into clinical care, so that actually you can reduce the time it takes for clinical practice to change from 16 years to 16 weeks. So we now have the ability to see, that's a picture of Manchester in the big city in England, and you can see that in South Manchester is where all the smokers are. So if you were planning your smoking cessation program, you could actually see where it ought to be. If you want to pull care together around the individual, then bringing that data together in one place is critical. You start thinking about the family rather than the healthcare institution being the center. And if you want to make individuals able to care for themselves, then putting it in their hands. We have rolled out across the whole country an NHS app, which means that anybody can access their medical record, they can book an appointment, they can register for their organ donations, they can record their end-of-life expectations. But we've also created the ecosystem, which means mental health apps and cancer apps or any other app that will help an individual can be created by the people who really understand that the app for a woman with breast cancer can be written not by the government, but by a woman with breast cancer to try and create that sense of innovation in the community. And through these actions, we've got a long way to go, but we have built a sense of trust in the country, which 5 years ago we just didn't have. People thought we didn't know what we were doing. And now we have a sense of movement forward around the individual, the clinician, and the community, which gives us a chance to say, digitizing IT could generally be, digitizing healthcare could genuinely be a revolution. Thank you. Thank you so much, Matthew. That was an inspiring journey. So, if it wasn't about going faster, what were your metrics to know that you were moving forward on digitalization of healthcare, if there were any? Yeah, we have metrics, and one of the things we did was change from counting how many people could do something to counting how many people actually did something. So when I took on this role, I was told that 90% of the country were able to access their GP medical record, and then when you dug underneath it, 2% actually had in the past year. So now we count how many people are actually using the tools that we give them, and that making the lights flash is not an IT success. What is an IT success is people using it and being able to change care. We're also measuring success in terms of when we look at a hospital or a health system or a geography strategy,
is technology written into the heart of it? And what we're seeing now almost everywhere is organizations coming together to say we want to share technology in order to redesign our healthcare rather than, and we've got an IT project. Okay, and what about the shift that you were talking about, the demographic shift and the aging aging and growing populations needing healthcare? How are you doing on those metrics? Are you seeing any less visits to doctors or an increase in digital care usage on that shift? Yes, so we're seeing, and it's a combination of the technology and the wider service changes that we're making within NHS, and they complement each other. But we have seen what was an underlying growth in the number of patients referred from a GP or a primary care specialist into hospital and had been rising for about a decade at 5% per year. In the last 3 years, has risen by 0.7% per year. So we have almost stopped the growth and by using technology to empower GPs to manage more people locally. So you now seem to be solving the right challenge or addressing Sorry, yes, I think solving rather than solved would be right. Work in progress, but I think I think people can see a direction of travel that makes sense now. A quick question on legislation. So you told me that the UK has been pretty much occupied with other things than changing or updating legislation the last couple of or 3 years. Would you say, have you still had issues with legislation when performing this shift or this transformation? Yeah, trying to walk our country back into the 1950s has been an almost full-time task for our politicians. So the good news for the health service is that politicians haven't talked about any of these sort of small issues like health or education or housing or transport or the environment, because it's all been about Brexit. Good time for moving under the radar. So it's good time for moving under the radar. But we have bounced back from a really bad place on public trust and information governance, where shortly before I came back into the NHS, we ran a project called Care Data, which was about creating a national record so that the pharma industry could do great research. It was part of our life sciences strategy, and the public just rebelled about that. So you want my data so you can give it to Pfizer. And that was a catastrophe in terms of public confidence. So we have run our strategy 100% on the message. We are gathering this data to provide better care for you, better care for your children, better care for your parents. This is focused on patient care. If we want to use your data for anything like research, we will give you the chance to opt into that. It won't happen by magic. It won't happen without telling you. So you have used legislation and you have had discussions and issues around it, but you managed to use it to your advantage in this case. I think we've managed to neutralize it as a blocker at the moment, but we are constantly worried that if we misstep, it could break out again. Right. Do you see, just before we move into the panel discussion, where we have independent or autonomous regional systems development by the regions, would you see that if you had the same setup in the UK, would the transition or the work have been done differently or more difficultly in that? So we have tried to virtually recreate the sort of regional model you have anyway, because we want to operate at a level where people feel ownership of the decision making. So to do that, two things I think are important. One is you need to know how you will share data around the country if you're going to operate at a regional level. So we have created an extracted level of data where the longitudinal record comes together, because we don't believe real-time interfacing is ready to do that yet. We think that's a bit pie in the sky. The other thing we've done is to say, look, here are some really clear, robust standards that must be complied with, but within those, you can use any system that does it. And it's interesting that when we tried to tell people to only use two systems, anarchy broke out, and there were dozens and dozens of systems. When we said you can use anything, people are choosing to come down to three or four systems that are known to work. And so the nation is choosing to standardize when we gave them the freedom not to. And I think that is a much better way of getting to a standard than overly dry. But you need to be clear, how is interoperability going to work? What are the data quality standards? And what is the mountain that must be climbed? You can't end up with
mediocre systems. They have to hit a certain level, which meant that we've said, here is money to implement these systems, but you don't get them until they meet the criteria. You don't get the money until it hits the criteria. Mm-hmm. You can't get the money and then choose to not to spend it well, okay. Which we stole from meaningful use in the States as a concept. Thank you very much for answering these additional questions, and a warm hand for the presentation. We will ask you to sit down and listen to the panel. You've got, just for your information, we have a translator that will help Mrs. Swindells to understand what the panel talks about. So we will get some final reflections in the end as well. Or he will be a fluent Swedish speaker. So I would like to ask jag byter till svenska. Jag skulle vilja bjuda upp panelen. Patrik Sundström, programansvarig för digitalisering på SKL. Anna Manfalk, regionråd och första vice ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden. Representerar Moderaterna, Region Skåne. Och Anna-Lena Hogerud, regionråd och andra vice ordförande i hälso- och sjukvårdsnämnden. Som representerar Socialdemokraterna. Välkomna upp. Jag tänkte börja med dig, Patrik, du som ändå har nationell utblick från SKL och insatt i frågorna här. Ja. Vad tar du med dig ifrån Matthews presentation och deras erfarenheter från England? Men det är nog flera delar. Dels så tycker jag, även om man bara snuddade vid det, så visar det på insikten om vad digitalisering handlar om. Vi har ju kanske 20-25 års tid i Sverige hållit på med digitalisering, alltså att ta någonting analogt och göra det digitalt. Men nu börjar vi förstå att digitalisering handlar om snabb förändring av arbetssätt och beteenden med stöd av ny teknik. Och då blir ju den stora frågan inte den nya tekniken, utan hur vi understödjer en snabb förändring av beteenden och arbetssätt. Och då får man också en förståelse för att digitaliseringen utmanar varenda dimension av vår verksamhet. Det finns ingen här inne som inte kommer att behöva pröva sitt sätt att agera på, utan vi kommer alla att behöva förändra oss. Det är det ena som jag bara tar med mig sådär top of mind. Det andra, det är det de pekar på, att givet det förnyelsebehov egentligen alla hälso- och sjukvårdssystem har i den utvecklade världen, så behöver en strategi både för privata och offentliga aktörer vara att göra det så lätt som möjligt för alla som vill vara med och bidra till förändringen. Här behöver vi hitta sätt gemensamt att sänka trösklarna för en mer verksamhetsnära och individnära innovation. Och det är ett exempel som jag tycker att han nämner med den här appen eller lösningen till exempel för kvinnor med bröstcancer. Här behöver vi också i Sverige, tror jag, bli bättre på det här och hitta någon form av strukturerad innovationsprocess där vi tydliggör reglerna både för och villkoren både för regioner och privata vårdgivare som kunder, men också för leverantörerna, så att det blir enkelt att förstå vad man ska förhålla sig till för att man ska kunna göra en bra affär i Sverige. Vi hörde fem framgångsfaktorer här som man då slutsatserna. Vi hade en övergripande nationell och bredare strategi, klinisk engagemang från klinikerna och verksamheten, att boosta det som fungerar, att ha tillåtelse i en kultur som tillåter innovation eller kanske till och med att misslyckas, och att man har ett lokalt ägarskap. Är det någon av de här som ni saknar idag, framgångsfaktorer som ni ser saknas i Sverige idag? Nej, jag tycker vi är på egentligen alla de frågor i vår svenska kontext. Och du avslutade ju med en liten spetsig fråga där kopplat till vad man kan göra från nationell nivå och kopplat till den regionala och lokala. Och här tycker jag det är tydligt att vi behöver hela tiden påminna oss om att värdet av vården skapas i interaktionen mellan verksamheter och invånare i vid bemärkelse. Jag tror stenhårt på att de människor som berörs av en fråga måste ha väldigt stort inflytande för hur vården bedrivs och systemen som de ska förhålla sig till, hur de designas. Så det skulle jag väl bara vilja understryka, att jag ser stora fördelar med den svenska modellen just för att skapa den här innovationskraften vi behöver. Men vi behöver förstås samverka över de 21 regionerna i saker som man var och en inte kan lösa för sig. Och det är lite grann som de har gjort i NHS också, bestämt hur ska vi förhålla oss till gemensamma standarder. Och här har Sveriges regioner frågan högre upp på agendan än någonsin tidigare, i takt med att man utvecklar nya vårdinformationsmiljöer och investerar kraftfullt. Vi har en nationell samling med representanter från alla sjukvårdsregioner och alla kundgrupper som just tittar på den här frågan. När nu Region Skåne ställs inför ett val till exempel med sin leverantör Cerner, det valet kommer nu att processas med övriga regioner för att se, är det här någonting som är viktigt att vi är överens om för att skapa den här plattformen för innovation eller inte. Så jag tycker att det finns ett samarbetsklimat som känns mer moget än på väldigt, väldigt länge.
Tack. Anna Manfalk, i Region Skåne har man nyligen lanserat Skånes digitala vårdplattform och den håller på att implementeras. Hur ser du att den matchar de erfarenheter man har gjort i England? Nej, men jag tänker att vi är inne på samma spår. Matthew pratade ju mycket om att strategin om det framtida hälsosystemet måste passa ihop med IT-systemet, och det är ju det som vi håller på med just nu, som väl egentligen är det svåra, att inte anpassa systemet efter hur vi arbetar idag utan att försöka bygga ett system efter framtidens arbetsmetoder. Sen pratar han också om den lokala förankringen, och där är vi ju också mitt uppe i det just nu, att vi har diverse arbetsgrupper och styrgrupper och nyckelpersoner från olika verksamheter som är inne och utformar det nya systemet. Det är nog oerhört viktigt för att få en acceptans och en legitimitet när vi ska implementera det. Sen har jag full respekt för att det inte kommer att bli smärtfritt och att det säkert finns motståndsfickor på olika ställen som kommer att bli glada när saker och ting inte fungerar. Men jag tycker att vi försöker i alla fall att följa med dem. Sen tyckte jag var lite intressant den här appen där jag förstod att det var så att medborgaren själv valde huruvida man ville dela sin hälsoinformation. Det vore intressant att veta hur stor del av befolkningen som... För att bygga upp ett så stort förtroende på 5 år är ändå imponerande. Det är en ganska kort tid om man kommer från ett lågt förtroendekapital till att vara en god bit på vägen. Anna-Lena Hogrud, hur ser du lärdomarna i England matcha den skånska strategin? Alltså jag tycker att det var väldigt intressant och it was very interesting to listen to you. Thank you. Men jag skulle säga att mycket av det vi ser i Skåne när vi jobbar med vårt SDV-system, det är ganska många likheter. Alltså dels tänker jag på varför börjar man den här resan? Ja, dels för att vi kanske inte tycker att det är rimligt att man skickar fax mellan varandra, kanske till och med i samma hus. Det kanske inte är det största problemet. Det största problemet kanske är den tid och den kraft som det tar, främst av de anställda. Men även när man som medborgare eller patient kommer i verksamheten och man liksom får återberätta sin berättelse varenda gång. Och vi har också ett system där jag som medborgare kanske byter utövare. Och så är det en privat utövare jag går till kanske. Då har de inte samma möjligheter att koppla ihop mig i resten av systemet. Alltså, dels handlar det om den här utvecklingen som Matthew pratade om. Alltså demografiska utvecklingen. Vi blir allt fler. Vi lever allt längre. Vi behöver kunna ge våra invånare en god vård. Hur ska vi kunna göra det? Där är digitaliseringen ett verktyg. Och det handlar också om tillgängligheten och arbetsmiljön. Och det handlar också om att få en mer personcentrerad vård. Och givetvis det här som han också tar upp om att man med hjälp av de här uppgifterna i systemet också kan, man skulle kunna skräddarsy behandlingen. Man kan jobba mer förebyggande. Så det finns många beröringspunkter här tycker jag. Det slog mig också när jag kikade lite på det inför seminariet att det var mycket som var likt med hur vi har tänkt och hur vi arbetar med vårt system. Men är vi överens om att det faktiskt finns mer att göra och ett tempo att höja när det gäller digitalisering? Att det är lite bråttom helt enkelt. Vad säger du, Patrik? Nej, men det är absolut brådis. Jag tror att vi har sett det, för vi har sett det här hända i andra sektorer hos oss som privatpersoner har i stor utsträckning redan hänt. Och jag tror att det vi börjar inse oavsett vilken välfärdsverksamhet som vi arbetar inom att digitaliseringen den visar att våran välfärdsmodell har tjänat oss väldigt väl, men vi behöver utveckla den för att den ska kunna möta de behov och nå de målsättningar vi ser framåt. Många beskriver att vi har en välfärd som kännetecknas av ganska mycket organisatoriskt perspektiv, en välfärd som är fragmentiserad, som är reaktiv och som ser invånare mer som passiva mottagare. Och det menar jag, det är ingen slump att vi får den kritiken, för att egentligen det välfärdsbygge vi har, all lagstiftning, alla regler och så vidare, har egentligen gått ut på att skapa den typen av välfärdsverksamheter. Men vill vi på
allvar ändra och det och vända på det och tänka att vi ska ha en välfärd som bygger mer på relationer, är proaktiv och förebyggande, är sammanhållande och ser invånaren som en aktiv medskapare. Då innebär det att då måste det genomsyra varenda beslut vi fattar, oavsett om det är ett lagstiftningsbeslut eller om det är ett beslut om hur vi leder vår verksamhet, hur vi finansierar vår verksamhet, hur vi styr vår verksamhet, vilka kompetenser vi rekryterar och vilken kultur vi har. Och det är där jag tror att vi är inne just nu i svensk hälso- och sjukvård. Vår utmaning på något sätt är att gå att öka takten från innovation till liksom storskaliga breddinföranden. Och det kommer ställas väldigt stora krav på att vi jobbar med frågor om ledning, styrning och ersättning. Ja, vi återkommer till det där. Anna, du ville komma in med en kommentar. Nej, men jag tänker också att det som Matthew också pratade om, men även Patrik, det är ju också det att vi behöver dela informationen med andra aktörer. Mm. Och att där kommer ju Matthew pratade om att sjukvård och omvårdnad måste integreras runt våra medborgare på ett bättre sätt. Och där utmanas vi ju av lagstiftningen, att vi behöver samverka med kommunerna, vi behöver samverka med idéburen sektor, vi behöver samverka med privata vårdgivare på många fler sätt. Och våra verktyg kommer att möjliggöra det, men lagstiftningen begränsar oss. Och där tycker jag det är lite intressant också kopplat att där verkar man ha kommit runt det lite grann i England, som kommer ju egentligen har samma lagstiftning som vi har vad gäller GDPR och annat. Så konstatera att samverkan behövs över gränserna, men kommer det att höja tempot eller kommer det att göra att det tar längre tid? Jag tror att det finns en väldigt stor samsyn från olika huvudmän i detta, att man vill. Vi har ju i Region Skåne tecknat ett utvecklingsavtal med våra 33 kommuner som Anna-Lena och jag har varit med om och plockat fram. Och man vill göra väldigt mycket för våra medborgare, men där faktiskt det här med patientsekretess och sånt sätter en del hinder i vägen, tycker jag. Så lagstiftningen är ett hinder. Hur, om vi tar lagstiftning som ett och vi tar vad man styr på för mål och vilka övergripande strategier och nationella strategier man har som ett. Och kanske också hur man samverkar med externa parter som en tredje. Vad ser ni att de största utmaningarna finns att höja tempot? Är det någon av de här åtgärderna som man behöver lägga mer krut på? Anna-Lena? Ja, dels tror jag att lagstiftningsfrågan är ju en fråga som vi har märkt, som Anna säger, och i det praktiska arbetet där man är två olika huvudmän som ska samarbeta kring en vårdtagare, att där ställer det till bekymmer. Och där får de hitta liksom lösningar runt det här. Och det rimliga vore ju att man kunde komma in i samma system båda två. Nu kommer ju vårt nya system som vi ska rulla ut också och göra möjligt för kommunerna och sen delta i det. Och det är ju en förutsättning någonstans. Men jag tror också att jag tror inte vi ska haka fast oss för mycket på, har vi en organisation eller har vi 21 organisationer eller har vi en och 33, utan det handlar om att vi måste ha system som kan prata med varandra och som kan arbeta ihop och som också som går att använda. Och kommer vi dit så har vi kommit en bit på vägen, och det är någonstans en förutsättning. Sen tror jag att lagstiftningen är ju inte skriven för den här tiden, och så är det ju ofta med lagstiftning, att man behöver förändra den när världen förändras. Så vad jag har förstått så är det ju också en översyn på gång nu som ska presenteras 2021. Så förhoppningsvis så har vi att se fram emot en lite enklare legal verklighet då. Och det tror jag också är en förutsättning. Patrik. Jag tänker det viktiga, tror jag, att understryka att vi måste jobba med alla de här perspektiven samtidigt. Det räcker inte att jobba med något av dem, för då kommer vi stånga oss bloda i väggen ändå i slutändan. Så jag tror att få offentligt privat teknik och policy att ligga i linje med varann, det kommer att vara absolut viktigaste framåt för att driva innovation och utveckling. Och tittar vi egentligen på vår lagstiftning så är den ganska perfekt designad för en sällan besökare i välfärden, men jäkligt dåligt designad för den som har behov av mycket välfärdsverksamhet. Så vill vi på allvar möta behoven hos de som har de största behoven av välfärd, så behöver det adresseras i lagstiftningen. Och vi tror till exempel att vi har inte alla svaren idag, men vi skulle vilja se att man inom ett geografiskt område får testa byråkratiska frizoner där man inte behöver bry
som alla regelverk som finns idag, men det är egentligen kommuner, regioner, privata utförare, civilsamhälle, försäkringskassa, arbetsförmedling, kriminalvård och så vidare får utifrån ett vitt papper se hur skulle vi designa en ny välfärd om vi inte var bundna av den här Axel Oxenstiernska traditionen, för att därefter veta då var måste lagstiftningen gå, ett slags kontrollerat experiment tror vi skulle vara värdefullt just kopplat till den legala utvecklingen, men sen också om vi alla ska jobba på nya sätt och ompröva det sätt vi jobbar på idag, då måste också lagstiftaren jobba på nya sätt. Då kommer det inte att räcka att tillsätta en utredning som sitter 3 år som skickar ut på remiss och så sen funderar man, utan det måste också vara en utveckling som går i mycket raskare takt. Men siktar vi verkligen all denna samverkan på att lösa rätt problem? Är det att, eller är det bara att, som Matthew var inne på här, att göra saker fortare och öka kapaciteten på att lösa samma problem? Eller tittar vi verkligen på att lösa framtidens problem? Hur mäter vi framgången i den utvecklingen, Anna-Lena? Men jag tänker att om man har ingången, som Matthew också nämnde, som jag tycker också är väldigt viktig, att man ska ha en mer personcentrerad vård, att man ska koppla det runt patienten och invånarnas behov, då borde man ju komma åt rätt riktning. Det ska ju någonstans vara målet med det här, att vi ska kunna ge en bättre vård för våra invånare. Och där någonstans, om man är överens om det, då är det också åt den riktningen man kommer gå. Så att det är väl det som är hela klon i det här. Hur skapar vi ett system som är anpassat efter det och inte efter att systemet ska fungera? Ja, just det. Patrik och sen. Eller kör du först? Nej, men jag håller med Anna-Lena där, men det är ju också det att ska vi kunna jobba, vilket jag också tror att vi måste göra, jobba mycket mer förebyggande för att möta de här behoven tidigare, då är det andra typer av information som vi behöver kunna dela för att adressera rätt uppgift. Jag tror inte det är att springa fortare, utan att faktiskt hitta nya lösningar och nya arbetssätt. Och där är ju till exempel elevhälsan en oerhört viktig spelare i den framtida sjukvården, skulle jag vilja säga. Och den ansvaret för den ligger ju hos en annan huvudman. Så att vi kommer tillbaka till det här att vi behöver ur ett patient- och medborgarperspektiv kunna ha en personcentrerad vård och göra det bästa för medborgaren. Men naturligtvis akta oss för att få ett George Orwell-samhälle där vi övervakar vår befolkning. För det tror jag ingen av oss vill. Ja, vi flyttar de gränserna kanske. Men om ni som politiker ändå skulle få definiera ett mål som är begripligt för väljarna. Var är vi om 5 år med digitalisering av vården? Hur upplever vi vård genom de digitala tjänsterna om 5 år? Ja. Ska jag börja? Mm. Nej, men jag skulle säga att just det är att det ska handla om dig och dina behov. Och det ska handla om att du ska kunna få känna dig mer delaktig också i det som rör dig själv. Det tror jag är så man ska gå ut till medborgarna. Det kanske är rimligt att jag kan gå in på 1177 och boka en tid på min vårdcentral. Att det blir enkelt för mig och att det blir lätt att begripa. Det är väl det som är, och det är också det som jag tycker att Matthew tog upp, att de just vänder sig till individen och familjen. Och det är det här som är liksom huvudpunkten. Så jag tror att medborgarna bryr sig inte så mycket om vårt system heter det ena eller det andra eller vem som äger det, bara vården fungerar och bara jag vet att jag är trygg i att jag kan se vart jag ska vända mig och när och sådär, så tror jag att det är en väg framåt. Anna? Nej, jag tror att det är jätteviktigt att medborgarna känner att de äger sin journal. Och att det är deras, att vi stärker patientmakten på det viset. Att det är faktiskt jag som äger mina uppgifter och att jag väljer att dela dem. Och det tyckte jag också att Matthew var inne på delvis. Så mer makt och kontroll till patienten. Om 5 år så kommer vi att uppleva det på tydligare sätt. Patrik, nej, men det är ganska orimligt att man inte äger sina egna personuppgifter. Ja. Men jag var inne på det här också, så att för att förstå vart vi är på väg någonstans så kan vi ju dra vägledning av vad som hänt i andra sektorer som har gått före. Det spelar ingen roll om det är bank och finans, om det är nöjesindustrin, om det är resebranschen eller detaljhandeln. Och jag tror det är en sak som vi behöver förlika oss med, det är att vi inte ensamma längre har monopol på att designa systemet, utan vår uppgift kommer ju vara att se till att de nya innovationer som kommer kan tas in på ett sånt hållbart sätt som möjligt. Och några av de kännetecknen som vi ser för framtidens hälso- och sjukvård är ju att det kommer vara en större mått av självservice för de som kan och vill. Det kommer vara
en mix av digitalt och fysiskt. Det är inte antingen eller, utan det är både och det är integrerat. Det kommer vara platsoberoende i större utsträckning. Alltså när kompetens, erfarenhet och information kan färdas digitalt, då blir hälso- och sjukvården nödvändigtvis inte en plats som man går till, utan det är en tjänst som levereras där den behövs på det sätt som invånaren vill. Vi ser också att det blir utsuddade gränser, alltså geografiska, organisatoriska och professionella gränser, vilket gör att framtidens hälso- och sjukvård kommer att bygga på team eller nätverk och vila på de starkaste av partnerskap med många nya aktörer. Och den sista jag skulle säga är att det blir ett mycket större samspel mellan människa och maskin. Det blir inte heller antingen eller, utan det blir både och. En samordning mellan regioner i Sverige och nationell samordning, vad skulle det kunna göra för externa parter som till exempel digitala vårdgivare idag som står och knackar på dörren men hamnar mellan olika system? Hur skulle du kunna dra nytta av den utvecklingen? Det är en fråga som vi har jobbat jättemycket med. Titta på Anna-Lena, hon skrattar här. Det tar upp mycket av vår tid faktiskt här, och där regionerna förstås har satt ljuset på den frågan. Och det är också när vi analyserat den så ser vi där vi befinner oss idag med att de hamnar lite utanför och att vi transfererar pengar mellan regionerna. Det är precis det regelverk vi har. Så det är liksom ingen slump att det ser ut så här. Utan vi har ju ett regionalt huvudmannaskap och en nationell valfrihet. Och det gör att vi får det här systemet som vi har. Så vi behöver ju titta på den grundläggande strukturen som styr hälso- och sjukvården. Om det finns andra smartare sätt att hantera på det här framåt. Och vi har ju en bra dialog, upplever jag, med alla de digitala aktörerna också för att vaska fram vad det är för hinder som de identifierar när de ska komma in i det offentligt finansierade systemet. Men som sagt, det var det jag inledde med. Jag tror att det är så otroligt viktigt, givet det förnyelsebehov vi har i offentlig sektor, att titta på allt det här som förhindrar andra från att komma in och vara nyttiggörande i våra verksamheter. Mm. En kort kommentar ska vi be. Ja, nej, men jag tror också att det är viktigt att det finns nationella standarder. Däremot så tror jag att om man ska göra det som Patrik föreslog, att man gör lite kontrollerade experiment på mindre delar, så måste man låta någon region gå lite för och testa, för annars får vi liksom, annars kommer vi inte vidare. Och det finns ju exempel om på andra områden där man då har puttat lagstiftarna lite framför sig genom att var lite lagom olydig. Ja, och då låter det lite grann som att du tänker att Skåne skulle kunna vara den lite lagom olydiga, putta lagen framför sig. Jag tänker, är inte det liksom typiskt Skåne? Det är lite lagom olydig. Det är vi ju överens. Ja. Tack så mycket. Jag ber Matthew, would you like to step up on the stage again and please, not quite sure what you understood and what you picked up from the discussion. I understand everything. Yeah, you understand everything. So what would be, given what you know about the Swedish system or learned about the complications here, what would be your main piece of advice for the Swedish healthcare systems moving forward? So there's a couple of things. Firstly, Sweden might have the best health system in the world at the moment, and that's a huge opportunity. Somebody said that you could end up leading the world, and I think you do have that potential. You also have the risk of resting on your laurels and finding that as digitization and artificial intelligence and things come in, you're wondering what happened to that proud moment. So I think the being bold, but also understanding that just gathering data and knowing what's happening in your population is only half the question. The real question is, can you put that information back in real time to a clinician who's got a patient in front of them, or to somebody who's at home recovering from an operation and needs to know that it isn't going how it should? And so that closing the loop, I think, is crucial. Mm. And if you put that message to the public, then some of the discussions about consent and information governance and data feel a bit different, because the real question isn't what's the law. The real question is what can you maintain public trust? Mm. Because if you lose public trust, it doesn't matter whether you're within the law or not, and vice versa, the public will put up with the law. Now, mostly when you ask patients, they think doctors and nurses share data anyway and are a bit horrified to discover when they don't. So on the whole, we are pushing with them, providing it's clear that this is for their benefit, you can take the public a long way. And the only last thing I would say is and maybe a challenge to the national psyche around health, is
everybody's trying to do the right thing for the public, there's something about where the government is doing stuff for people and where the government is making it possible for people to be innovative themselves. And I think getting that balance right of where are you doing stuff because no one else can do it, and where are you actually creating an ecosystem where people can solve things and change healthcare and take control of their own lives and support families. And I think that's an interesting challenge for your health system going forward. So a strong advocate for the ecosystems to enable the ecosystems rather than to fixing the actual problems. To fix national problems by enabling ecosystems within tight boundaries. Exactly. Mm. Right. One last remark on building trust. Would you say that how is trust built and maintained in the Swedish healthcare system? I'm going to pick up another thing. I'm going to do some reflection. I think my reflection is that in the end, it's all about humans. I mean, regardless of IT, of data, of policies, it's about the wise decisions we're making as leaders or professionals or citizens. So that's kind of my learned lesson here. Thank you very much. Time is up, actually, so we need to close the session. Thank you very much, Patrik Sundström, Matthew Swindells, Anna Manfalk, and Anna-Lena Hogerud for participating in this panel. Stay around, and I'm sure there will be questions. For those of you who would like to binge Matthew Swindells, he's actually back for another episode tomorrow at the same time, 1:30. Then we're going to talk about the patient data laws and how patient data can be used to do more preventive care. Thank you very much.